Hejsan och varmt välkomna till Svenska Utmaningen. Idag ska vi prova på Monster Mutant. Idag ska vi prova på mutanter. Ja. En heter Goldstrike. Och en heter Red Dawn. Fråga inte vad vi skrattar åt. Ja. Ja, jag vet inte vad jag skrattar åt, men ja, så kul var det. Det står Chong Chang Mukbang på de här. Okay. Det går inte att läsa för de kommer från något annat land. Det är jättekonstigt språk, men de är egentligen från Overhype. Ja, så vi kan i alla fall läsa den svenska etiketten som de har satt på. Men det behöver vi inte göra, det är onödigt. Det tick tuck vad står det? Jag vet inte vad står det. Ja, det står ju det TikTok. Ja, nej, inte vet men TikTok. Det går att läsa fel med alltså. Ja, det står någon. Red Dawn då, ska vi prova på den först? Jag har ingen aning vad jag väntar med här. Nej, det är som... nej jag vet inte vad det är. I och med att det är två stycken mutant, båda två, så tar vi båda i samma video. Så... ja, ja, precis. Då har man hellre uppgift när man luktar. Ja. Jaha. Ja, skitsamma. Ja. Ha, nu häller vi upp den här då. Oj, jädrar. Den var det färgämnen i. Mm, ja men det är ju nyttigt. Det är nyttigt. Mm, färgämnen. Ja, jag vill inte ha dem. Oj, är den saft, yay. Lite orange rött. Oj. Ja, vad luktar det då? Luktar det hallon? Nå. Jag känner igen den där tonen. Mm. Eller någon form av krydda. Kan det vara... nej, jag ska inte läsa etiketten. Men... jag kan inte... körsbär? Jag känner igen den. Det är inte kryddigt, men... jag kan inte passera den. Jag tänkte säga typ kanel eller kardemumma, jag vet inte vad, men nej, nej det är det inte. Nej, nej. Men det kommer på att det är kanske körsbär, så det är nästan stadigt. Ja, det är alltid körsbär. Ja, skål. Mm. Mm, det är det. Det var det. Smakar väldigt mycket. Väldigt mycket. Vad heter körsbär. Den där? Dr. Pepper. Men ändå inte. Oj, mm. Vad heter lite Dr. Pepper smak har den ändå, i och med att det är mandelkörsbärton i den. Mm, jag gillar inte ens Dr. Pepper så nu. Söt var den med. Den var okej, den var rätt så god, tycker jag. Så här, köpa igen god, ja, men funkar gör den ändå. Den var men, inte äcklig. Vad är det med dem och körsbär? Nuktang språket där. Eller vadå? Var kommer den ifrån? Ja, det går inte att se för den etikett i vägen, men... Oj, vad den var söt. Den, som det försvinner inte heller. Nej, det var inte så jättebra. Det var inte din. Nej, du gillar inte körsbär. Jag skulle säga en trea ändå. Den funkar för min del. Jag tycker den var okej. Om man gillar körsbär så är det bra. Det är bra om man inte har så mycket. Om vi ska ta samma mugg. Ja, ja. Vi tar den. Nej, jag tyckte den... nej, det där var inte så gott. Väldigt sött jävla. Så jag vet inte... ja, jag två. Men du får dricka. Jag dricker upp den. Det kände jag på mig. Ja, får du öppna den då? Jag vill. Golden drickan här. Golden... ja, jag kan inte säga för mycket. Goldstrike. Ja, den luktar som en Red Bull. Mm. Den luktar energidryck i alla fall. Det gjorde inte den. Det var lite. Ja, jag vill inte ha med hur mycket du ska, det här, ska jag ha med. Det passar ju med guld, det var ju i och för sig. Ja, oh, jävlar vad... Goldstrike, fin färg. Mm. Guldaktig ton har den, det har den. Trocadero och gul. Men det här luktar energidryck i alla fall, det gjorde absolut inte den andra. Nej, det luktar saft. Mm.
Mm. Lite Red Bull-ton, men ändå inte. Det är lite mer massiv, mustigare smak, kanske. Ja, det smakar mer på något sätt. Ja. Det är som att den är kraftigare. Lite mer söt är den också, än Red Bull. Sötare är den ju i alla fall. Men Red Bull med en liten... mer ton av någonting i. Mm. Jag vet inte vad. Acid, citric, nitratic och citrat. Jag känner väl bara som att nej, jag vill inte dricka mer. Nej, den här känns nästan farlig. Det är syntetaktig. Mm. Och gillar Red Bull. Red Bull är bra. Den tycker vi båda om. Men det här är som en kopia som har gått fel. Eller något sånt. det här var den första. När de skulle skapa. Ja, det här, i och för sig, det är ju Monster. Men det... det var lite fel, ja. Ska det vara alla de här syrorna? Ja, ta dem. Det är skitsamma. Det blir bra ton på den. Nej. Ja. Nej. Nej, den påminner för mycket om Red Bull och då blir det som att den blir en fejkprodukt eller jag vet inte. Nej, det nej. Den får 1,5. Mm. Ja, jag får väl nästan ta det med. Jag skulle vilja säga 2, men det, jag vet inte det är riktigt om den kommer upp i det. Den har som en bitsmak med. Det känns nästan farligt. Det känns inte bra, dricka. Bra betyg. Nej, det här var... Nej, någon halv lucka, okej. Mm. Den får jag njuta av sen. Nej, det här är... Inga mer. Nej. För att vi hade 3 stycken av den här. Vi kanske bara var 2, men det kanske någon annan smakat. Ja, nej, det var ju kul att prova dem då. Engångsdrickor. Men alltså, det här är ju jättesvårt att läsa. Tuck, Pambo, Sung, Nok, Tang, Luk, Mutant, Goldstrike. Ja, som om du kan läsa. Ja. Det är TikTok. TikTok, ja precis. TikTok, Pang, Bong, Chang. Ja. Det är inget språk man kommer lära sig. Nej. Heller, tror jag inte. Men ja. Intressant att prova på ändå, måste jag säga. Så vet man det. Mm. Men det var väl allt. Ja. Tack så jättemycket för att ni tittat. Hoppas ni har det bra och kommer av mig lite. Så vi ses nästa gång. Ja. Hej då.